bitar runt Söderstjärna. Det är inte lätt då. Jörgen Pettersson har signalerat också att han vill att han ska få hjälp där. Söderstjärna, bra. Håkan Söderstjärna, Jörgen Pettersson där ute till höger då. Ja, det är bra. Lite brann. Nej, den är perfekt mot Jörgen Pettersson. Yngvesson in i straffområdet vid bort. Vill man försöka stå på benen eller vill man försöka känna av en touch och lägga sig ner? Och det är väldigt, väldigt. Vi ser också Pettersson. Jansson i ryggen, Söderstjärna. Han klarar bollen. Och så ny situation.